Hallå där! Hej, hej, tjena! Tjena, hur är läget? Det är bra. Ja, det är bra. Alltså, vad heter du? Jag heter Isak. Isak... Utström. Utström, okej. Okay. Så hur gammal är du? Jag är 13. 13. Vad ska du göra för oss idag? Jag ska sjunga. Okej, okay, du ska sjunga. Okej, okay. Är du lite nervös? Ja. Kanske det, ja. Ta ett djup andas i. Och djup andas ut. Vi är alla kompis här, okej? Okay? Ja. Så det skulle inte bli en problem. Men scenen är din. Lycka tack till, yes. Isak. Kom igen nu. Varje dag är en ny dag. Andas in och lämna spegeln för en stund. Skaka av dig dina trådar. Låt mig torka alla dina tårar. Klart. Säg mig vad ser när du ser dig själv. Kan du sakna som du redan har? Ett andetag, den tid du har kvar. Ja, må du leva idag. Ja, må du leva idag. Ja, må du leva idag. Du har så vackert röst, men vilket kontroll du har. Vilket alltså bra. Vilket pippa du har. Wow. Jag kände faktiskt att jag njöt också, men de första 30-40 sekunderna så kände jag din nervositet så starkt så jag blev jättenervös själv egentligen. Och tänkte shit, ska du liksom bära genom hela sången, men sen var det som att det bara ding. Ja, precis. Jag tror att förklaringen och blev i stunden och det var otroligt. Ja, men jag tror att förklaringen till Isak, du är jättebegåvad. Och du har ett enormt stor range på låten. Det betyder att du kämpar väldigt mycket när du ska komma ner på tonen längst ner. Sen hör man när du kommer fram till refrängen blir ut hur otroligt bra du är. Så det är först där du säger, jag skulle vilja se dig sjunga någonting som passar en kille som är 13 år bättre. Men det betyder också att jag vill se dig sjunga igen. Ja. Ja, bra där. Bra där. Isak, det var ju bara att han sa ja, men för min del så kan du komma hit igen och sjunga precis vad du vill. Så är det. Så är det. Jag älskar din röst. Ja. Tack. Vad säger ni? Ja! Tack så jättemycket. Gratis! Tack. Fyra ja! Ha det bra, lycka till! Tack.